Ja, vi är ju överens om att de här skadliga skattehöjningarna på jobb och företagande som regeringen har aviserat, att de bör stoppas. De är olyckliga för Sverige. Sen har vi då något olika teknik för att göra det och mellan partierna. Min bedömning är att vi kommer att enas om en gemensam metod att göra det. Men det vore olyckligt, menar jag, att bryta upp budgetordningen som ju en del andra partier har föreslagit. Varför är den metod du förespråkar med utskottsinitiativ under behandlingen av vårbudgeten, varför är den bättre än den metod Centerpartiet har lagt fram? Centerpartiet har ju föreslagit att vi ska gå in och bryta upp budgeten i delposter och rösta om det. Och då måste man veta om att detta var en väldigt viktig del i saneringen av statsfinanserna på 90-talet. Att vi enades om mellan partierna att budgeten ska inte brytas upp, den ska vara en helhet. Att man röstar om utgifter och skatteintäkter till staten på en och samma gång. Och därför annars riskerar det att uppstå budgetunderskott på sikt. Och om vi börjar bryta upp budgeten så måste man ju räkna med att nästa mandatperiod när Socialdemokraterna är i opposition så svarar de med samma sak. Och till sist riskerar vi att vara tillbaka i de problem vi en gång hade som vi tog oss ur ifrån. Men du, syftet är ändå detsamma. Man ska stoppa de delar i budgeten. Ni vill stoppa de delar i budgeten som ni inte gillar helt enkelt. Och dessutom, det du förespråkar, det kan ju då leda till att finansministern tvingas avgå i en misstroendeförklaring. Leder inte det till kaos i lika hög grad som om man stoppa delar ur budgeten? I en demokrati så är det ju till sist riksdagen som bestämmer. Och om det finns en tydlig majoritet i riksdagen mot de här skattehöjningarna så tycker jag att regeringen är obegåvad om de går fram med de skattehöjningarna ändå och vill genomföra dem. Men om regeringen aktivt vill trotsa en riksdagsmajoritet i viktiga frågor så måste ju regeringen räkna med att riksdagen reagerar. Och till sist så kan ju riksdagen då avsätta enskilda statsråd. Men när Anna Kinberg Batra den 19 januari sa att man borde lägga fram en gemensam alliansbudget så snart som möjligt så var du starkt emot. Du vill inte orsaka något kaos, sa du. Är inte det här ett annat sätt att orsaka kaos, det du föreslår nu? Alltså det jag är emot med Moderaternas linje, det handlar ju om att deras linje förutsätter ju att vi tar över regeringsmakten med en aktiv stöd av Sverigedemokraterna. Att vi då börjar förhandla med dem om budgetens innehåll. Och Liberalerna är inte beredda att regera med ett aktivt stöd från Sverigedemokraterna. Det ger Sverigedemokraterna en alldeles för stark maktställning och det är då invändningen mot det förslaget. Det förslag som vi lägger fram innebär att man stoppar skattehöjningarna men vi håller ändå på budgetordningen som är bestämd och vi samarbetar inte med Sverigedemokraterna. Är det inte att ta mer ansvar för Sverige att lägga fram en egen budget, ett alternativ, än att hålla på och peta i motståndarens budget? Ja, men det parlamentariska läget är ju nu så att ska vi ta över regeringsmakten i alliansen med den riksdag vi har nu, då måste vi ju göra det med ett aktivt stöd av Sverigedemokraterna. Och det är vi från Liberalernas sida och inte heller Centern uppfattar jag beredda att göra. Därför att Sverigedemokraterna är ett parti med en ideologi som är väldigt, väldigt avvikande från den som vi står för. Men lägger vi fram en gemensam alliansbudget så är det den sannolika utgången att alliansen och SD då måste börja samarbeta i regering. Och det är vi inte beredda att göra. Vi vill vinna nästa val och bilda en ren alliansregering utan samarbete med Sverigedemokraterna. Är det inte bättre att du lämnar alliansen och sätter dig och förhandlar direkt med Magdalena Andersson? För det är ändå det du vill göra genom att hålla på och försöka stoppa delar i budget. Vi är inget regeringsunderlag till den här regeringen. Vi vill ha en alliansregering i Sverige. Och jag uppfattar ju att jag har ju flera gånger påpekat behovet av att Sverige skulle behöva en ny stor skattereform där vi verkligen sänker skatterna på jobb och företagande i Sverige. Men svaret från regeringen är ju varje gång att de väljer att göra upp med Vänsterpartiet om att höja skatterna på jobb och företagande. Men om de slutar göra upp med Vänsterpartiet och du får vara med istället, är du på? Ja, det vore väldigt bra för Sverige om de sparkade ut Vänsterpartiet från budgetsamarbetet. Det vore bra för Sverige. Sen är det ändå så att jag tror ju att för Sveriges del så är en alliansregering det bästa. Men den förutsätter ju att vi vinner valet. Du, vad gör ni alliansens partiledare egentligen när ni träffas och diskuterar? Ni träffas ju regelbundet. Och så kan ni inte ens komma överens om sådana här oerhört stora, viktiga strategifrågor som hur man ska gå tillväga när det gäller budgeten. Ja, det tror jag vi kommer att lösa hur vi hanterar budgeten. Den stora frågan som ju skiljer det är hur vi ser på Sverigedemokraterna där två av allianspartierna har öppnat upp för ett samarbete med dem och vi andra två har sagt nej till det. Så där finns ju en skillnad. Dock är det ju så att vårt mål är ju gemensamt att vinner vi valet så bildar vi ju alliansregering utan samarbete med Sverigedemokraterna. Så, men själva budgetprocessen, den kommer vi att enas om.